Alltså, Diana, vad är det här? Du sa inte till oss att du skulle till omklädningsrummet. Alltså, vi letat överallt efter dig. Diana, ska vi träna idag eller inte? Alltså, tjejer, varför svarar hon inte? Diana, varför svarar du inte när vi pratar med dig? För att jag inte är Diana. Alltså, vem var det där? Diana, har hon gjort en hårförlängning? Tjejer, vi måste berätta om det här för Diana nu. Ja, vi måste hitta henne. Ice, om du vill ha bra relationer så måste du vara ledig lite då och då. Alltså, du jobbar ju hela tiden. Alltså, jag behöver verkligen pengarna. Och vadå ledig dag? Vilken dag pratar du om? Alltså, jag håller med. Pengar är jätteviktigt. Men Ice, du måste förstå att Nastia behöver liksom mycket mer uppmärksamhet än vad hon får av dig. Nej, kanske inte det. Mike kom precis. Shit, Ice, tittar han hitåt? Nej, det gör han inte. Ice, alltså, hjälp till lite här. Om Mike ser mig, då kommer han bli skitsur och lacka ur igen. Alltså, det är inte kul. Gigi, Patrick och Bros. Gigi, Patrick, Bros, ni kommer till extra lektionen idag. Åh, shit! Mike gjorde mitt bästa ju. Gör det bättre nästa gång. Ja, Diana. Ice, en varm choklad. Diana. Hej, lärare Mike. Hej, Mike. Du gjorde dåligt ifrån dig på provet, Diana. Kom här. Jag försökte i alla fall, Diana. Okej. Åh, shit. Vad är det du ville berätta, Dima? Jag ville bara berätta att Grönis har förändrats så mycket. Hon har blivit så snygg. Hur? Hon har gjort hårförlängning och sen har hon mörkhårig nu också. Jättesnyggt. Va? Extension är ju så jäkla fult. Alltså, min Karina, hon är naturlig. Alltså, Kostia, du förstår ingenting. Naturlig är bara från det gångna, gammal skåpmat. Nu kan man förminska och förstå och göra häftiga grejer. Du får ha din åsikt. Min Karina är i alla fall naturlig. Hon är amazing. Ice, ge oss pizza. Alltså, Mike, alltså jag orkar inte med det här länge. Alltså, jag har gått på dina extra lektioner. Och vad är det för fel nu? Två misstag har du gjort. Hej, Diana. Kan du prata lite lägre om dina misstag? Mamma, nej, det är inte... Mike, vad gjorde jag för fel? Alltså, jag pluggar jättebra ju. Hallå, alltså jag pratar faktiskt med Mike nu. Ni kan prata om er misstag senare. Alltså, Mike, vet du vad? Jag kommer inte vara en blyg tjej nu längre. Och jag kommer inte missa fler av mina cheerleading-lektioner och träningar. Alltså Diana, tyvärr är det inte du som bestämmer. Det är jag och din mamma. Jo Mike, jag kan visst bestämma. Jag är faktiskt 17 år snart. Diana, du måste se det här. Diana är precis som du nu. Ja, det är hemskt. Hon har förlängt sitt hår och har samma typ av kläder som du har på dig. Hey, tjejer, vänta. Vi pratar faktiskt här. Tjejer, alltså jag pratar faktiskt med Mike nu. Alltså Mike, som jag sa till dig precis. Alltså jag kommer liksom inte lägga all min tid på extraktioner. Jag har liksom cheerleading, ett privatliv och pojkvänner och kompisar. Fattar du? Ja, Mike, hon har helt rätt i det. Diana, kan vi snacka lite? Hej, skolbarn! Alltså, Mike, jag sa ju... Oh my god, vad är det där? Vi sa ju det. Laila också? Ice! Råttor, vad är det för fel på er? Vi är inga råttor längre, vi är möss! möss? Ja, vad vill ni ha? Varm choklad! Diana, stirrar de på oss? Oh my god, Diana stirrar as mycket. Alltså tjejer, vad är det där? Är det prusor eller? Alltså, det kallas för hårförlängning. Åh, råttor. Hej, alltså, vad händer här? Kopierar ni mig eller vad då? Ja, det gör de. Alltså, jag tror jag ser trippelt. Tre, Diana. Hur många choklad ska ni ha? Två eller tre? Ice, noll. Alltså, tjejer, vad håller ni på med? Alltså, försöker ni snå smile från mig, eller? Diana, vem behöver din smile? Alltså, vet du vad? 20 personer har kallat mig för Diana. De tycker att vi är så himla lika nu. Alltså, jag förstår inte. Varför har ni gjort hårförlängning allihop? Det är galet. Jag kommer ju bara förväxla det med Grönis. Va? Har Grönis gjort likadant? Ja, precis. Patrik, jag vill också ha hårförlängning nu. Va? Du sa ju att du inte gillade hårförlängning. Det är ju lim i håret. Vem bryr sig? Ja, hej. Kan jag boka hårförlängningstid imorgon? Ja, imorgon blir bra. Ja, tack. Alltså, låt henne inte göra det. Varför inte? Alltså, sett Julia, efter två extensions har hon helikopterplatta. Du får inte, Gigi. Du kan bli flintskallig. Patrik, jag kommer göra det imorgon. Tjejer, var hittar ni kjolarna? I omklädningsrummet, eller? Nej, Diana, inte där. Inte där inne. Ska jag gå och kolla det? Gör så. Kolla nu. Tjejer, vi går. Alltså, Diana, vilka härmapor? Ice, har du gjort varm choklad till oss små möss nu då? Nej, sluta nu. Jag står inte ut mer. En barista, en klient, okej? Okay? Okej, som du vill, Ice. Kallas inte Diana bara. Vi måste se lika ut, men vi är väldigt annorlunda. Vi är bättre.
Oh my god, om morfar ser det här, då kommer han att svimma. Carina, lägg av, alltså vi är skitheta. Jag har redan skickat en bild till Dima, han är helt chockad alltså. Han tappade det helt. Alltså jag tycker att vi ser ut som Diana. Alltså du älskar ju Dima, men jag då, va? Alltså du älskar ju Kostja, det är därför vi är de bästa och coolaste och de snyggaste i hela skolan liksom. Ja, vi är coola nu när vi ser ut som Diana. Jag hoppas inte Kostja tar fel på dig och mig nu. Hej, vem är det som är på toa här nere? Det här är för oss som spelar sport. Gå ut därifrån, nu! Precis, kom ut nu! Alltså, kom igen nu! Alltså, jag kommer på mig i byxorna. Det kommer jag blunta, det är inte mitt fel. Hej, kom igen nu, kom ut nu! Vem är där? Basketkillarna är där. De kommer se oss. Carina, vi kommer komma ut som snyggingar. Alltså, mitt ex-smile, han kommer tappa hakan nu. Okej, grönis. Vadå, en inkontinenta eller? Tror ni att det går fort att kamma det här vackra långa håret, eller? Smile, du ser borta ut! De såg ut som Diana. Alltså, jag är chockad. Carina var ju snygg i alla fall. Alltså, jag är chockad. Alltså, Laila och Jana, de är såna råttor. Alltså, de gör det här med flit för att göra mig sur. Alltså, det måste vara så. Diana, inte bara dem. Åh, hej kaniner! Vad tycker ni om vår nya stil då? Nej, svara inte. Vi är så heta! Vad var det där? Diana, vilken soppa! Alltså, ärligt talat tjejer, jag skulle också vilja ha långt hår, men jag skulle aldrig göra så där ju. Inte jag heller. Okej, tjejer, vi går och byter om, vi ska träna nu. Oh, det kanske kan distrahera mig från all den här skiten. Åh, jag gillar inte alls det här. Diana, ska vi träna idag? Diana, ska vi träna? Ja, tjejer, ja! Ice, våra tjejer kommer snart. Kan ni göra latte till dem också? Hej, Kostja, nu kommer hon. Min brunett, hon kommer här. Åh, det var bättre än hon var grönhårig. Alltså, vem är det som kommer med henne? Hej, Dima! Hej, Kostja. Vad tycker ni? Visst är vi snygga, eller hur? Haha, vad sa du för något? Du gillar Carina för hon var naturlig, va? Kolla här. Kostja, säg någonting då. Vad tycker alltså, du? Det ser ut som hon i The Ring. Stickar ifrån. Kostja, varför är du så elak? Carina gjorde för din skull faktiskt. Alltså, grönis, du är så snygg. Du ser precis ut som Diana. Jämför mig inte med Diana. Tack, snälla du. Kostja, jag förväntar mig inte det från dig. Alltså, jag är för naturlig skönhet. Gå och klipp dig och blondera dig, va? Grönis, varför övertalade du mig? Vad ska jag göra nu? Jag spenderar så mycket pengar. Patrik, titta! Alla tjejer har hårförlängning och du tycker att jag inte ska skaffa det. Okej, Gigi. Ifall du vill det så får du göra det. Patrik, nu gillar jag alla tjejer ju. Ska jag stöta på någon kanske? Men bros, Julia då? Alltså, Julia har ju inte extensions. Kolla på alla snygga tjejer. Alltså, tjejer, hur kan de? Har de alla gått i maskopi med varandra eller? Alltså, tänk om jag klipper mitt hår imorgon. Kommer de också klippa av sig håret då? Eller vadå? Alltså, jag fattar inte vad de håller ja, på med. Ja, Diana, det är så konstigt. Alltså, konstigt nästan. Det är inte bara konstigt, det är alldeles för mycket. Alltså, jag bestämde mig. Imorgon är jag så gått till hårsalongen. Och då ska jag färga mitt hår i alla regnbågens färger. Det kan de inte kopiera. Alltså, Diana, gör inte det. Förstör inte ditt hår bara på grund av de där brudarna. Alltså, ditt hår är ju naturligt långt. Och de har ju liksom hårförlängning. Det är inte samma sak liksom. Diana, om jag förlänger mitt hår, kommer du vara emot det då, eller? Nej, Mary, jag är inte emot dig. Men du borde ha en annan färg i alla fall. Till exempel blond eller någonting sånt. Ja, Mary, gör en hårförlängning du. Om du vill bli av med allt ditt hår. Bli av med det? Vad tror du? Det sliter sjukt mycket på håret. Okej, tjejer, nu går vi och tränar. Alltså, ni vet att jag är inte en blyg tjej längre. Diana, du är en blyg tjej. Alltså, jag tar bara extra lektioner. Och det är bara tills min och mammas relation blir bättre. Så snyggt det blev. Alltså, tjejer, ni borde också skaffa hårförlängningar. Alltså, det blev så himla coolt. Kolla bara. Åh, shit. Men tänk om min mamma säger nej till det. Jag vill inte sabba mitt hår. Åh, kom igen. Titta på mitt fina långa hår. Ni måste också fixa det så att vi alla har likadana frisyrer. Jättefint ju. Okej, jag ska försöka övertala mamma. Mandy, kan jag inte bara ta på en peruk? Jag vill inte förlänga mitt hår. Stella, du fattar inte. Det här är liksom inte en fråga, det är en order. Hej grodor, gå ut med er. Kaninerna kommer för att träna nu. Vi ska dra. Maskot, gillar du min nya frisyr då? Alltså ingen överraskning pris. Halva skolan har ju sån där nu. Va? Blondie, gå! Okej, vi måste fokusera på träningen nu. Grodor, ni är med! Vadå ni är med? Vi är grodorna. Vi ska förlänga vårt hår imorgon. Tjejer, jag tror inte att de har hört att man föds som ett original, så man ska inte dö som en simpel kopia då. Usch. Hej, maskot. Ja, är du redo?
Alltså Diana, det är svårt att veta vem som är vem i den här skolan och mer. Alla har ju färgat håret som dig. Och så gör såna extensions. Sluta! Alltså kan vi inte bara fokusera på träningen och inte prata om hår? Det här är inte en cheerleading-skola längre. Det är Dianas kopior-skola. Imorgon är säkert fler fake-Dianor här. Ja, okej. Okay. Jag ska tänka på träningen. Och 1, 2, 3 tjejer. Och ja, äntligen är du där Diana. Det är du som ja, är du ju. Diana, vi har sett dig överallt idag. Vi vet inte vem som är vem. Ja, det är omöjligt att veta. Hej Smile, alltså jag är också chockad. Alltså alla har hårförlängningar och de har typ samma kläder som mig. Alltså vad tänker de med? Ja, men deras är fake, så det gör inget. Försöker de hämnas mot dig eller något? Timur, det är ingen hämnd, de är bara korkade. Alltså jag tror att Diana måste samla ihop alla och säga att de ska komma till skolan som sig själva imorgon. Hej, alltså grodorna har också färgat håret. Ja, det har vi. Alltså, Smile, tänk om alla blir kär i dig också. Alltså, de skulle kunna förlänga håret ner till backen. Ingen kan vara min Diana. Smile, du är så gullig. Alltså, Diana, du måste samla ihop dem och säga att de måste vara sig själva imorgon. Då kan inte härma dig. Vänta, Mary. Diana, det kanske är coolt att de vill vara som du, eller? Ja, det är för att du är så häftig redan, liksom. Alltså, knuppa, det kan inte vara roligt att se någon som är exakt likadan som en själv. Okej, jag fattar. Men alltså, vad ska jag göra? Ska jag bara köpa det här liksom? Nej, jag tycker du ska trycka dit om det behövs. Vi hjälper dig. Åh, hörni, alltså vad tycker ni? Ska jag liksom strunta i att alla härma mig? Eller ska jag slåss för rätten till individualitet? För självständighet. Okej, gilla, subscriba, klicka på klockan och vänta på nya coola avsnitt. Vi ses allihopa. Hej! Hej då! Hej då! Pow, pow, yow, pow. I make a spell on you. Tänk att se likadan ut som dig hela dagen. Vilken dag. Som en sista eller bror. Alla ser likadan ut. Ja, det gick ut i fint väder. De satte på sig samma kläder och sminkar sig som du just nu. Kanske de är lika snikna eller lika bara dama. Alltså hörni, vad ska vi hitta på sommarlovet då? Vill ni göra någonting speciellt kanske? Kom igen nu, han sjunger ju bra. Åh, Carolina! Jag älskar dig så alldeles. Alltså, jag har så ont i magen idag. Alltså, verkligen mensvärk. Åh, alltså, jag... Det är i alla fall halva dagen lång. Hej, hej! Han är gal! Sluta nu! Sluta! Okej, tjej. Jag tycker att vi ska starta en bokcirkel. Alltså, vi måste liksom fylla våra huvuden. En bokcirkel? Men kom igen, brorsan. Det är klart. Vadå? Att jag ska ge hårförlängning tänkte jag att det är... Ja, det blir nog snyggt det. Brianna kanske jag ska heta då. Vad säger du? Alltså Tima, du vet väl att du är en stalker? Alltså Tima, du måste faktiskt respektera ett nej. Diana vill inte att du ska följa efter henne. Alltså Brianna, det är mer jag tänker på. Och sen en kjol och klänning. Jag ska följa med kilt. Ska känna konstigt. Ha ha ha.